Christer Jernberg efter uddamålsförlust mot Malmö. Vad säger du om matchen? Ja, jättetung förlust såklart. Vi borde ha vunnit den här matchen och det är en av de matcher vi ska vinna om vi ska ta slutspelsplatsen. Så att, det är riktigt tungt. Det kändes som att det var en match som pendlade med flera olika ansikten. Att ja, men de inledde bättre första 5-6 minuterna tyckte vi i webbsändning. Så kommer ni in, tar över lite mer initiativet. Sen går ni upp till 5-2. De tar tajmen, kommer upp till 5-5. Alltså det böljade mycket fram och tillbaka vad det gäller initiativet. Ja, du har helt rätt. De började bättre än oss. De gick på 2-5 och var supertaggade. Men som sagt, vi var väl lite inne på det också när vi såg att de gick på 2-5. Vi visste att vi skulle kunna komma in i det. Och som du säger så tar vi över sen i första. Jag tycker att vi är väl det bättre laget matchen igenom. Men de får en bra utdelning på sin timeout. Tycker väl inte att de förändrade spelet någonting så, utan att det var slumpsituationer som de gjorde mål på. Det är klart att då får man den där energin. Två konstiga utvisningar som ser ut på sidan där. Dels åker Malmö på en utvisning, sen åker ni på en utvisning efter det. Så att de gör målet i powerplay i slutet. Det får väl vara plus minus noll då, inte vet jag. Men jag tycker att domarna har fått mycket skit. Men den utvisningen som de tar på Öhman i slutet är väldigt märklig. Vi väntar derby på fredag, va? Mot Iksu. Ja, absolut. Vad tar ni med i spelet från idag till den matchen? Jag tycker våra spel med boll ska vi ändå ta med. Vi försöker att spela bra innebandy och vi skapar en hel del lägen genom att ha tålamod med bollen. Och det ska vi fortsätta även mot Iksu. Någon spelare du vill lyfta fram som var lite extra idag? Ja, kul för Elsa Frisk att göra sitt första mål i SSL. Hon har gjort det riktigt bra här som mitt i våran 2-1. Bra, önskar vi lycka till på fredag. Tack.